Det skulle vara förvirrande om jag började prata eller om Therese började prata. Det hade varit jätteroligt. När vi kör, välkommen till Kodsnack! Hej! Idag pratar vi med Fredrik. Ja, kul att få vara med. Jag lyssnar mycket på podden, jag lyssnar på varenda avsnitt faktiskt. Ja, men det är ändå härligt. Ja, men det är inte alltid man hör dig introducera. Nej, det händer ju inte varje dag. Jag har ändå varit med i podden en gång förut, för typ 3,5 år sedan. Det är ju sjukt länge sedan. Det var, ja, det är väldigt, väldigt länge sedan. Vi spelade in typ någonstans kring jul, va? Ja, det stämmer. Det var där någonstans. Ja. För jag tror avsnittet kommer ut i typ februari eller januari eller sånt där. Ja, det låter rätt, ja. Ja, det är sjukt. Kanske också ska bjuda in Therese som sitter mitt emot mig. Just det. Hej, hej. Hur är läget? Var det bra? Ja, hur hamnade jag med de här galningarna? Exakt, de här bara som pratar på. Ja, precis. Det är lite oförskämt. Men ni brukar inte sitta i den här podden, har jag förstått, som långtida lyssnare. Nej, men exakt. Jag och Therese, jag heter Anton, kanske man ska börja säga. Ja, det känns bra första steg. Exakt. Ja, jag heter Therese, men det har vi ändå konstaterat. Ja, det har vi spoilat. Nej, men vi har en podd som heter ASDF. Vi också snackar kod och teknik och lite it-konsultande överlag, typ. Ja, är väl precis. Den korta beskrivningen. Ja, men om man vill ha en kort beskrivning kan man gå in på ASDF.pizza. Där finns en extremt kort och koncis beskrivning som stämmer perfekt. Ja, men den är bra. Den beskriver oss ganska bra, tycker jag. Vi beskriver oss själva som en parentes, och det tycker jag är härligt. Ja, men det är jätteskönt. Då kan man verkligen göra som man känner för jämt. Ja, det behöver inte vara så mycket seriösare än så. Nej, precis. Det är skönt. Men du var ju med i en podd innan också som heter Still in Beta. Ja, exakt. Och det var ju anledningen att jag gästade. Det känns som att jag startade nya poddar för att få gästa Kodsnack nu. Jag är rätt säker på att det är jag som har bjudit in dig här och inte ja, det är faktiskt väldigt, väldigt sant. Nej, men det är sant. Jag hade ju den podden där vi pratade, det var jag och två andra kompisar som pratade lite grann om att vara ny i branschen, typ. Mm. För vi var ju nya utvecklare när vi startade podden. Och sen körde vi den i 2 år, tror jag, ganska precis. Vi släppte ju ett avsnitt i månaden. Mm. Och sen när vi kom till avsnitt 20 eller något så kände vi oss, nu är vi inte så nya längre. Nej. Så då la vi ner. Mm. Och det var ju också med Amanda som också har varit med i Kodsnack en del. Just det. Tidigare. Mm. Så då på det där, och sen så hade jag lite poddabstinens i ett par år. Innan jag lyckades liksom verkligen övertyga Therese om att det var en bra idé att starta en podd. Ja, det är, ja, det är lite kul. För att första gången jag någonsin hörde dig var nog faktiskt, jag tror att jag lyssnade på något avsnitt, Still in Beta. Så jag hade hört dig någon gång tidigare innan du var på kontoret på det företag jag jobbade på en dag och bara var nyanställd och glad. Det är lite skum grej att höra en röst ifrån en podd ute i verkligheten, eller hur? Ja. Gud ja, det är väldigt, väldigt konstigt. Det kommer jag ihåg. Ni hade ju någon meetup i Stockholm för något år sedan. Alltså Kodsnack då. Mm. Också så här första gången man hörde er på riktigt och liksom så här fick, man såg en person som pratade liksom. Det var bara inte en röst i cyberspace. Nej, precis. En frisvävande röst. Så. Ja, exakt. Väldigt, väldigt udda. Ja. Men ja, nej, men precis. Så jag lyckas övertala Therese. För också, det känns som att IT-världen är så liten. För typ, jag var på konferensen Svetug. För 2 år sedan tre år sedan måste det vara, och såg då Therese hålla en presentation. Så det var egentligen första gången vi träffades, fast vi pratade inte med varandra då. Ja, just det. Och sen så typ när jag började på det bolaget jag jobbar på idag, som heter Empire, så var hon där och jag bara, ja, okej. Och sen då hon lyssnade på min podd och så, ja, så det klickade ganska bra ändå. Ja. Ja, det är bra att ha någon sån här startberöringspunkt, eller vad man ska säga. Ja, men verkligen. Lustigt indirekta. Och nu har vi podd ihop. Therese är väl lite den, vi sa det innan vi startade, den motvillige poddaren. Lite så här. Jag är ganska pepp. Mm. Och Therese beskriver sig själv som depp. Jag håller inte alls med om det här. Det är bara dålig självkänsla. Men ändå. Men i poddsammanhang kanske den lite mer reserverade. Ja, just det. Absolut. Ja. Det kan man köpa.
Men det känns som att ni har en bra balans i podden på det sättet. Det hade ju inte blivit samma dynamik om ni hade varit liksom samma, jag vet inte vad man ska säga, samma inställning på er båda eller någonting sånt. Nej, men lite så. Man kan inte vara lika skrikig och snabbpratad som mig. Det hade inte funkat om båda var det. Nej, det är svårt. Jag får sitta och hålla mig lite för att inte bara börja prata metapoddan. Ja, vi kanske ska prata något annat än bara podda också. kan försöka. Lätt att hamna där. Ja, men just det. Ni är konsulter båda två, ja? Yes. Har varit det så att säga alltid, eller? Jag har alltid varit där. Mm. Jag började på produktbolag, men efter cirka 1,5 år eller någonting in i och jobba med som programmerare så blev jag också konsult. Men så jag tror vi har varit konsulter lika länge faktiskt. Ungefär. Ja, det hade ett litet försprång där. Ja, jag har väl jobbat i 4 år, så är jag väldigt osäker nu. Det är alltid lika svårt att räkna på sånt här. Ja, och jag har varit konsult i 4 år, så det är väl det. 4 + 4 är lika mycket. Ja, men det är inte plus. 4 + 4 är lika mycket. 4 + 4 är lika mycket, det stämmer. Ja, sjukt. Men, ja, jo, för det tänkte jag på att jag har ju alltid jobbat på produktbolag. Och så här, egentligen aldrig varit sugen på konsultupplägget, ska man nog säga. Var det något speciellt som gjorde att du liksom gick från produkt till konsult? Eller det kanske var någon så här sidoeffekt av något helt annat? Nej, alltså det är rätt intressant, för att jag hade väldigt dålig koll på så här, konsultbusiness överlag. När jag pluggade och så, det var många konsultfirmor på arbetsmarknadsdagar och sånt. Och jag förstod nog aldrig riktigt grejen. Men när jag började jobba på produktbolag så var det ganska många där som var konsulter. Som hade jobbat väldigt länge på företaget jag var på, men som ändå var konsulter från olika så här, konsultbolag, och jag pratade lite med dem om vad de testat på tidigare, olika upplevelser och stackar, och jag blev liksom sugen på att så här, prova på saker, få möjlighet att göra det och på andra företag utan att så här, behöva göra en ny anställning varje gång jag skulle göra det. Jag gillar det ändå, förändring så. Så jag tror det var det som drog i mig. Ja, alltså det är ju sant. Det stämmer nog på mig också att jag inte riktigt fattade hela konsultbolagsgrejen innan jag hade en kompis som började jobba som konsult och så här pratade om hur det var och hur det funkade och sådär. Men jag hade nog de gånger som jag tyckte det lät lockande var det nog för dålig självkänsla också för att tro att det skulle funka liksom. Men vadå, kommer jag komma in och så kommer de att tro att jag ska kunna saker. Det verkar ju jätteläskigt. Ja, det är lite läskigt. Ja, det är det. Går det över eller sitter sånt i, eller kommer man på att det stämde inte när man har gjort det några gånger? Det är lite olika för oss skulle jag tro. För mig går det nog aldrig över. Hur går det för dig, Anton? Jag har väl turen att ha någon liten störning så att säga, som gör att jag inte blir så orolig över sådana saker. Jag har ganska bra självförtroende när det kommer till jobbet. Så att säga. Vilket gör att jag oroar mig inte så mycket. Alltså det är klart att första gången man träffar på folk och liksom kommer in som ny så är det alltid lite speciellt, och man vill liksom alltid hitta sin plats och försöka liksom bevisa sig själv på något sätt ändå. Men för min del så har det ändå alltid funkat väldigt bra. Och liksom, det har inte tagit så mycket för mig. Jag brukar säga att jag inte har imposter-syndrom eller bluff-syndrom, men det har jag nog lite grann ibland ändå. Men det är lite så här fake it till you make it, så att säga. Ja, just det. Men, ja, nej, men så för min del funkar det väldigt, väldigt bra, men jag har inte heller bytt uppdrag så många gånger. Alltså jag har varit på de här 4 åren har jag varit på 3 olika ställen, tror jag. Det är rätt många. Det känns som att det är ganska många sådär i snitt som hamnar på hyfsat långa uppdrag. Eller är det bara som det verkar ifrån mitt helt utifrån håll? Jag tror det beror på väldigt mycket. Alltså dels så finns det ju
stora bolag som tar in konsulter på ganska lång tid, och där är det kanske många konsulter som trivs med att sitta länge och sådana saker. Men jag tror det finns ganska många som är, det kommer in konsulter på projektbasis eller budgeterat för en väldigt specifik tid och projekt, eller att saker inte funkar så folk byter uppdrag. Jag tror att det blir mer så här, jag tror det med tiden också har blivit mer så att konsulten får säga till om den inte tycker om sitt uppdrag. Jag är inte helt säker på att det var så några år tillbaks liksom. Då var det nog mera att du ska ut på uppdrag och dra in pengar till företaget. Nu så är ju fokus väldigt mycket på hur mår konsulten. Hur kan vi få den att må bra och prestera väl liksom. Ja, just det. Just det. Ja, det är nog väldigt sant. Hos oss det kanske, jag vet inte. Man jag hoppas väl att det är ganska vanligt, tänker jag. Ja, ja. Men exakt. Jag tror att ett uttryck som det slängs ganska mycket med är ju resurskonsult. Alltså ja, det vill säga att man säljs ensam till något bolag som behöver en resurs. Ja, just det. Behöver en stycken frontend-utvecklare. Exakt. Och jag tror att det uttrycket höll nog för den generella beskrivningen förut. Men nu för tiden är det nog som Therese säger, att nu kan man vara liksom ensam konsult och bli liksom såld till något bolag eller inhyrd till något bolag utan att man liksom, att det har en negativ klang på det så att säga. Mm. Jag kan jämföra med mitt förra konsultbolag, så var det väldigt så här stora projekt och man sålde som team och liksom sådär. Och nu på där vi sitter nu då så säljs vi oftast ensam, men vi är också ganska litet bolag, så vi har liksom inte sådana, de stora kunderna. Sen har vi några kunder där vi sitter fler, men det är ofta att man sitter ensam hos en kund liksom. Och jag tycker det är typ bättre, för att jag vill utmana mig själv mer. Jag vill liksom, jag tycker att jag lär mig mer när jag gör det och sådana saker. Och jag tycker också att man får roligare uppdrag. Ja, det kan jag ju tänka mig. Sen beror det som sagt kanske mycket på vilket bolag man sitter på och vilka kunder man har och så här. Så att det är väldigt individuellt, fast på bolagsnivå, ord jag inte kan, känner jag. Ja, men precis, så man känner att det finns ett ord någonstans där. Men... ja, men exakt. Men hur känns det liksom att sitta? Jag har ju aldrig varit på ett ställe jättelänge, eller vad man ska säga. Jag är väl uppe i 2 år på anställning, tror jag. Hur är det att vara riktigt länge på ett ställe? Ja, det... jag har ju bara ett att jämföra med, men det blir ju mycket mer. Ja, men alltså det känns som, det som gör att jag gillar att vara på ett produktbolag är ju att jag gillar att få vara med i saker över tiden. Och gillar att så här, ja, men nu fortsätta utveckla saker. Och sen blir det nackdelen med det att, ja, men du var ju sist på det där projektet för 1,5 år sedan. Nu behöver vi fixa en grej här. Det var nog jättebra om det redan funkade, för nu står det faktiskt still här borta. Så att man har ju baksidan att det är sällan man, om man inte faktiskt lägger ner en produkt, så är det sällan man helt kan glömma bort och strunta i den. Så, men där får göra saker över tid. Och kunna ha det här flytet att man vet att vi kan släppa en version 1 och bara den uppfyller vad nu MVP:n var i det sammanhanget, så kan vi fortsätta på den sen. Och om jag kommer på en grej som har stört mig i 2 månader och sen när det blir en månad tid över, så kan jag bara göra det, för att man liksom har byggt in förtroendet och vanan och erfarenheten i processen och sådär, och kunna göra sådana saker. Ja. Det är nog sådär... Det är svårt att säga hur det är, mer än att det nog passar min mentalitet bra, tror jag. Alltså, för jag kan ju vara jättelockad av, just som ni säger, den här tanken att med ganska jämna mellanrum, eller så täta man vill, kunna prova något helt annat sammanhang och sådär. Det kan jag känna, det är ju jättespännande. Jag skulle ju lära mig jättemycket, men det låter lite stressande också. Ja, speciellt när man hamnar med så här 3 tidsrapporteringssystem där du ska få allt att överensstämma, men det blev något fel någonstans och du sitter och letar efter det. Ja, det är nog det absolut sämsta om att vara konsult. Tidrapporteringar? Ja, men just att man måste ofta tidrapportera i flera system. Ja, ja, det låter ju inget roligt alls. Nej, faktiskt. På olika sätt. Ja. Ja, men det är klart. Och det blir ju ganska mycket som hänger på det också. Ja. Det är så här, vi har ju haft, i och med att vi bygger schemaläggningsprogram, så använder vi ju det en del internt också. Och det är på något sätt kalendern som innehåller facit för saker. Men det är inte som att jag tar betalt för min tid eller något sånt där. Så att om jag ska lägga in någonting, så här, kan jag lägga in det lite efterhand också. Det spelar ju liksom ingen roll. Det stämmer ungefär.
Men jag menar, är man konsult så blir det ju viktigt på något sätt, känns som. Ja, men det blir det ju. Det är ju det, är det som alla business, vad ska jag kalla dem, businessfolk bryr sig om. Nej, men alltså det är det som det ska faktureras på och det är det som blir kvittot för det liksom. Så att det är såklart det ska stämma överens, men då sitter man där. På ena systemet så har du tidrapporterat per vecka och sen i andra systemet så tidrapporterar du i fulla antal timmar på en månad och sen i sista så är det per vecka fast ja, per dag fast per månad. Ja, det är liksom tidrapporteringssystem är ju inte alltid de mest UX-vänliga så. Nej, det känns som att det är sådana grejer som man skriver en gång för att det behövs och sen så behöver alla göra något annat. Ja, men lite så. Ja, men man blir ju alltid glad när man kommer någonstans och så vet man bara att, eller de säger att nej, men du behöver inte tidrapportera hos oss, du kan bara skicka bara fakturan. Oh. Och man bara, yes, jag har bara ett system. Yes, det är det bästa. Ja, det kan inte bli bättre. Nej, exakt. Enkelt tid. Ja, men jag kan ändå känna igen mig lite grann i det du säger också om produktbolag. Alltså så här, att följa med under en längre period kan vara ganska lockande. Alltså jag har också varit lockad av produktbolag. Liksom. Mm. Sen har jag hamnat någonstans nu när jag känner att just nu så väger det nog över för konsultfördelarna, så att säga. Mm. Och att man försöker liksom, ja men nu på bolaget vi är på nu så kan jag ändå göra lite så här bolagsbyggande grejer också, i och med att vi är så litet bolag och sådana saker. Så att jag får liksom, det jag tycker kanske är det bästa av de två världarna. Men, ja, men sen är det ju alltid svårt att liksom väga upp vad som är det viktigaste. Ja men visst, men jag kan ju tänka mig att ju mer van man blir vid konsultupplägget desto svårare blir det att tänka sig att man skulle så att säga binda upp sig till ett enda ställe länge också. Så här, ja, men vad ska jag göra det för? Jag kan ju komma dit och vara konsult och göra det så länge det faktiskt är så intressant som jag hoppades. Ja men verkligen. Alltså, sen gäller det ju att, för jag trivs ju väldigt bra med mitt konsultbolag nu. I det att liksom så här, jag känner att nu får jag liksom bara ett extra team eller extra mycket kollegor. Jag har liksom både kollegorna på konsultbolaget och hos kunden liksom. Och har man den känslan så är det, tycker jag, alltså, bara positivt i stort sett. För då vet man att okej, även om jag skulle byta uppdrag så har jag liksom ändå kvar mina konsultkollegor och med lite tur så kan man ju fortfarande umgås med liksom, kollegorna från kunden också. Ja, just det. Nej, men jag tror så här att det för mig är det inte bara konsultandet i sig, utan just nu är det verkligen bolaget som vi är på. Där hade jag också möjlighet att komma in i ett lite tidigare skede och fått vara med och verkligen så här bygga bolaget och grejer. Så just nu så tror jag inte att det är specifikt konsultrollen som nödvändigtvis kanske är det jag känner att jag verkligen vill hålla fast vid. Utan nu är det nog snarare att jag vill hålla fast vid min anställning, tror jag faktiskt. Ja, just det. Det är de trevliga grejerna som kommer ut av det. Inte just att det är konsultformen. Nej, precis. Utan det är liksom att vårt konsultbolag funkar så som det gör ger liksom kanske den större fördelen än att just konsultandet i sig liksom. Mm. Jag kan tänka mig att det är en sån grej som har utvecklats rätt mycket också över tiden. Ja, men som ni sa, att det är mer tonvikt på att konsulten ska må bra, måste väl innebära att det har hänt ganska mycket med hur konsultbolagen konkurrerar om konsulter eller lockar folk, att det måste vara rätt mycket mer vikt i det, eller betydelse i det, att vara ett bra konsultbolag för de som är konsulter där. Ja, det tror jag absolut. Jag tror det är på samma sätt som det är för alla företag, alltså alla skriker efter utvecklare liksom. Och du kommer ju inte få dem om du inte på något sätt, om de inte trivs liksom, för att det är en möjlighet att välja ett annat företag i sådana fall. Så jag tror det har blivit ett väldigt stort fokus på att människor ska må bra liksom, och få känna sig trygga och vara den de är och sådana bitar. Jag tror det är väldigt viktigt i vår bransch. Ja, men verkligen. Det är inte lätt att hålla kvar folk om man inte är trevlig mot dem. Nej. Nej, men exakt. Och sen, jag tror också att det har liksom växt så pass mycket med det här, alltså lite grann. Alla tänker ju att okej, man vill ha att konsulterna ska ha det så bra som möjligt. Men sen känns det som att det finns så mycket mer alternativ nu, alltså inte kanske bara i mängden bolag, utan liksom vilken typ av bolag det är. Alltså typ, man jämför mitt förra konsultbolag som var liksom ganska amerikanskt i grunden och liksom bara sålde projekt och var liksom ganska hierarkiskt, eller hur man ska uttrycka det, liksom ganska tydliga nivåer och så här. Och jämfört med det vi är nu idag, som är liksom helt
platt i sin extremaste bemärkelse i stort sett. Mm. Där det liksom inte finns några chefer alls. Och vi är liksom ganska litet bolag. Så för mig har det varit liksom väldigt stor skillnad där när man byter konsultbolag. Och jag tror att det finns ganska många sådana varianter som man kan liksom hitta där man själv passar in. Liksom. Ja, ja, men det kan jag tänka mig. För det har ju... För det känns, så känns som att det är här i stan också, att det finns, om man börjar leta lite så finns det, ja, det finns massa bolag som ser ganska lika ut på ytan men har väldigt olika framtoning i hur de presenterar sig och vad de lägger vikten på och liksom om det är gemensamhet eller det är bara din personliga utveckling och vi tar hand om administrationen ungefär eller ja, ja vi ska vara ett jättetrevligt team och vi letar aktivt efter precis rätt sorts uppdrag för just dig och vad du vill just nu och eller vi debiterar på det här sättet. Där. Ja, ja, men så är det verkligen. Alltså, man bara doppar tån i konsultsjön eller vad man ska säga. Det kan, kan få alla möjliga sorters napp, tror jag. Ja. Så det är verkligen, jag tror det blir en så här, vad är ditt fokus för att du ska må bra och försöka hitta typ ett konsultande som passar det, tror jag. Ja, precis. Men sen på något sätt finns ju alltid den där risken, inbillar jag mig då, som aldrig har gjort det. Att likförbaskat så var det den här kunden som var mest övertaget. Vi behöver någon som gör det här. Men det kanske inte händer så ofta att man hamnar någonstans där man absolut inte känner sig inspirerad. Nej, alltså... Det som man får hoppas är väl så här... Alltså, jag tror att det är svårt att eliminera den risken helt och hållet. Men det man får hoppas är väl att liksom... Då ska kulturen vara så att man kan säga till. Alltså så här, jag trivs inte på mitt uppdrag. Mm. Och då ska ju såklart personen gå före pengarna, så att säga. Mm. Alltså då ska man liksom som konsultbolag kunna ta den smällen att okej, vi skiter i det här uppdraget för att det är mer värt för oss att den här personen mår bra än att vi får in pengarna från det uppdraget. Liksom. Ja, just det. Ja, precis. Men just, ja, alltså jag tänker, som bolag ni är på nu, det måste ju vara... Det låter ändå som att det måste vara ganska så här speciellt att komma in i ett bolag med det upplägget. Ja. Jag tänker det kanske inte det kanske inte först inte första stället man börjar jobba på som helt nyutexaminerad. Nej, det är svårt att beskriva på något sätt. Så här, ja. Alltså, vi tar ju in ganska många nyexade. Ja, det gör det. Mm. Som ändå verkar liksom trivas. Så att jag tycker att vi har en ganska bra så här supportstruktur kring det ändå. Men sen gäller det liksom att man ändå, man måste ju vara beredd på det här som kommer runt omkring. Alltså som sagt, i och med att vi inte har några chefer, sen det finns ju såklart en struktur i hur det tas beslut och sådana saker ändå, men det är liksom ingen hierarkisk struktur så att säga. Så man måste ändå liksom köpa in sig på det konceptet för att det ska funka. Men sen tror jag ändå att det funkar, även om man liksom är helt nyexad att komma in och jobba där. Ja, jag tror på ett sätt kanske det till och med är lättare att vara nyexad och komma in där. För att lite de här supportstrukturerna som Anton pratar om är ju mycket att så här, personer som kanske är lite mer seniora eller erfarna eller seniora dels inom branschen men kanske även inom företaget tar lite mer ansvar för att stötta liksom mer juniora och få dem att komma in. Men jag tror till exempel som för mig som kom från liksom tidigare där det fanns ganska mycket regler och hierarkier eller hur saker ska göras och så här. Så hade jag nästan tror jag svårare att komma in i det här att okej, men här finns ingen tydlighet på det sättet eller någon som bestämmer. Så allt det jag var van vid, som jag har vant mig vid under ett par år, det bara försvann. Ja, så jag gick ju runt och liksom planlöst efterfrågade riktlinjer och regler i början. Alla bara såhär, men det finns inga. Jag bara, va? Precis, vad ska jag göra med det här? Ni är inte till någon hjälp. Ja. Ja, men det känner jag jättemycket igen mig också. Alltså som jag sa innan, mitt förra bolag var ganska så här byråkratiskt och hierarkiskt. Men man liksom, när man kom in här och man bara såhär, ja men jag skulle... Hur bestämmer vi om man åker på vem som åker på konferens? Och man bara, alla bara, ja men det gör du själv typ. Och man bara, aha. Det var ju jättejobbigt. Men ska jag ta beslut? Hur vågar ni lita på det? Exakt. Och sen är det lite, alltså det finns ju fortfarande att man tar beslut i, man tar liksom hjälp av sina kollegor för att ta beslut. Men det var fortfarande så jättekonstigt att vänja sig vid att liksom så här, jag kunde liksom inte bara räcka upp handen och fråga ursäkta chefen, nej, det här. Jag skickar in en ansökan.
Ja, men exakt. Och sen är det på gott och ont, ska sägas. Alltså det är ju, jag tycker att det är positivt att vi jobbar på det här sättet, annars skulle det såklart inte vara kvar. Nej. Men det är ju svårt. Alltså det kräver ganska mycket av liksom personer som jobbar hos oss, att man ändå liksom är öppen och man måste vara lite sårbar och man måste liksom våga ta de här diskussionerna och liksom, ja, våga göra det, så att säga. Det, ja, men det känns som att man får vara ganska aktiv själv. Ja, verkligen. Så här, om jag vill att något ska hända så, ja, men det är bara att jag gör det. Men å andra sidan så måste jag göra det också. Jag kan inte skicka ett mejl uppåt i hierarkin och säga att det här hade varit trevligt om någon tog tag i. Låter det som? Nej. Exakt så är det. Det har varit så här utmanande och spännande liksom, att förut så kunde man verkligen så här lyfta att jag tycker att det här problemet finns, vi måste göra någonting åt det, och sen så dumpar det man lite ansvaret på, ja, men som du säger, en chef. Nu är det okej, okay, jag lyfter det här, jag får på något sätt börja driva det här om jag finner det en sak som jag tycker behöver tas upp liksom. Det är på mig. Just det. Ja, men det kan ju inte, det lär ju inte passa för alla, men jag tänker, har man kommit in i det, det känns som det är svårt att växla till något annat, för det är, om man är van vid att ha den friheten och ta det ansvaret, så måste ju allt annat kännas ganska mycket som ett straff efteråt. Ja, nej, men jag ser mig verkligen inte jobba på något bolag med tydliga hierarkier efter det här. Nej. Men jag tror det ska vara svårt. Ja, men eller hur? Men hur, nu blir jag så här nyfiken på detaljer. Eller, jag vet inte om det är detaljer eller inte, men jag tänker så här. Ja, hur funkar det då om en ny konsult ska anställas? Varifrån kommer det liksom? Hur går det till? Ja, vi har ändå lite så här interna människor som inte är konsulter. Så vi har ändå rekryterare och vi har säljare. Och en vd, för man måste ha en vd enligt svensk lag tydligen. Ja. Men vi har ändå liksom rekryterare som ta liksom det ansvaret för att rekrytera folk. Sen är det ju, vi har ju både liksom vanliga intervjuer och så har vi tekniska intervjuer och lite liksom blandat liksom, lite skitsnack när man pratar bara. Precis, det är viktigaste. Exakt. Och eftersom liksom strukturen är att alla kan ta beslut, så kan ju de såklart ta beslut om att anställa. Sen är det ju såklart att det är mer formaliserat i rekryteringsprocessen än vad det är om jag vill köpa in en kurs, till exempel. Ja, just det. Utan i rekryteringsprocessen har vi ändå våra steg som man ska gå igenom. Men sen är det ju ett beslut som tas, ja, men av den rekryteraren tillsammans med kanske, den kanske bollar med sina kollegor och någon annan och så här, de som höll den tekniska intervjun och sånt. Ja, just det. Så att det blir ju ändå ett beslut som man tar tillsammans. Liksom. Det är häftigt. För jag kommer att tänka på spelbolaget Valve. För de har, tror jag, är ju också så här extremt platt organisation. Det finns ett jättegammalt avsnitt av podden Econ Talk där de intervjuar en ekonom som jobbade på Valve ett tag. Det var så här jättefascinerande. Jag tror att han har varit så här högt uppsatt i så här finansministeriet i Grekland eller någonting. Och sen så hade han gjort den där. Sen var han anställd på Valve ett par år och analyserat hur de funkade och sen skrivit en bok om det. För där var ju allting så här helt distribuerat. Så, ja, men hur går det till man anställer? Ja, men folk kommer överens, typ. Och så pratar de om det och sen så kommer personen in och så får man ett skrivbord och så rullar man iväg det till det teamet man vill jobba med. Så, ja, men hur går det till när folk avskedas? Ja, det är ju en väldigt så där kladdig process, men för det är också på något sätt konsensusbaserat. Ja, jag läste något blogginlägg för något, måste vara något år sedan nu, om hur dåligt det funkade på Valve. Jag kan ju tänka mig att det kan dra iväg åt det hållet. Ja, för att där hade kultur, alltså nu kommer jag inte ihåg exakt de här detaljerna i det här, men jag tog upp det på någon, när jag typ började på Empire då, som vårt konsultbolag heter. När jag började på Empire så tog jag upp det som så här, här är ett skräckexempel hörni, så här ska vi inte ha det. Ja, just det. För där hade verkligen det liksom spårat ur, så det var liksom så här, det blev liksom väldigt mycket hierarkier ändå, och det var liksom så här mycket att folk inte tyckte om varandra öppet och liksom så här, de gjorde grupperingar på bordet. Alltså det verkade vara totalt kaos. Går säkert att hitta om man googlar typ Valve Culture, ja, eller något. Det måste jag göra. Det känns som, det kan ju förklara att det inte dyker upp så mycket saker från Valve som man skulle kunna tycka det. Ja, men lite så. Man tänker att de borde vara lite mer produktiva än vad de är. Ja, men precis. Men alltså, råkar ni veta om
Alltså, ert bolag, är det på något sätt inspirerat av hur det var från början där? Eller är det något så här som har kommit från något helt annat håll? Det finns ju massa egentligen företags- eller organisationsforskning och grejer i grunden. Mm. Det finns något som heter Thiel Organizations. Jag vet inte vad Thiel är på svenska. Turkos. Turkos-ish. Ja, det är efter färgen. Ja, exakt. Alltså turkosa organisationer som är liksom, ska vara nästa steg enligt många. Och då är det liksom att det är lite mer distribuerat. Och det finns ganska många såna här bolag. Alltså det finns liksom bolag som driver fabriker på det här sättet till exempel. Och det är också väldigt, väldigt spännande. Ja, verkligen. Och det är väl därifrån, liksom från den forskningen egentligen som ligger till grund för bolagsstrukturen från början. Jo, för jag tänker en sån struktur, det är ju inte något, även om det ska vara ganska dynamiskt inuti, så det uppstår nog inte. Det får nog vara ganska mycket tanke bakom att det ska uppstå och börja funka på ett bra sätt. Det måste vara en ganska aktiv tanke att komma dit. Men jag tror mycket av det som är, alltså dels en sån sak som att ett helt bolag, vi har ju inte alla konsensus liksom. Det är ju inte någonting som vi kan sträva efter, för att det är mer att vi tar liksom, underbyggda beslut. Så att, som baserar sig på, ja men kanske vad har hänt tidigare, hur har det funkat, och sen så samlar man information och fattar beslut kring det, och sen så kanske alla inte blir nöjda, men det kanske är ändå ett beslut som vi tillsammans väljer att fortsätta med liksom. Och sen är det väldigt viktigt att vi är en sån här bolag där vi försöker göra saker, ser hur det landar, och sen så lär vi oss av det och fattar nya beslut av det. Så att jag skulle väl ändå säga att det är någon typ av agil process för att bygga bolag liksom. Ja, men precis, det låter ju som det, att det är väldigt liksom fritt där det är bra, och sen så finns det process att stödja sig på där det är bra. Ja, men så är det verkligen. Alltså det är ju fel att säga att vi inte har några processer eller att det inte finns någon byråkrati, för liksom, bra byråkrati är ju bra, så att säga. Ja, eller ja, men det har ju ett syfte. Ja, men precis. Så att det finns ju liksom en ganska tydlig process för så här tar du beslut, det här är de stegen du ska ta. Mm. Men sen är ju liksom, de stegen är väldigt fria, så att säga. Vilket gör att det blir väldigt öppet, och liksom att det blir den här kulturen där alla driver bolaget tillsammans och man själv får liksom ta tag i de saker man vill ska hända liksom. Hur många är det som jobbar där? Vi är typ 50 nu. Ja. Tror jag. Ja. Ja, och då var vi 23 när jag började för jag signade för ett år sedan, eller två år sedan tror jag. Så då blir det väl två år sedan minus 3 månader då. Ja, bolaget har snart funnits i 3 år. Just det, så är det. Ja, det är ganska, ja, det är klart. Det känns som ett ganska modernt organisationstänk. Så att det hade kanske varit oväntat om man hade varit 20 år gammalt. Ja, men jag tror att det finns några sådana bolag också som har kört det här väldigt, väldigt länge. Ja, det gör det. Men, inte så många it-konsultbolag som jag känner till i alla fall. Nej, jag har hört ett. Jag tror de blir fler. Ja, precis. Det finns ett här i stan som heter Evolve, som jag får för mig gör något liknande i alla fall. Åtminstone lägger de mycket liksom tonvikt på det där, att alla är liksom medverkande och meddrivande, och det är väldigt stort utrymme att lösa saker på sitt sätt och så, vad jag minns. Det var länge sedan jag var utanför dörren och faktiskt pratade. Ja, man får liksom tänka tillbaka flera år nu för att komma på. Ja, men man vet ju inte hur lång tid det var heller. Var det 2 veckor sedan eller var det 6,5 år? Det är ytterst oklart. Ja, det är verkligen. Ja, men jag tycker verkligen att det är ett sätt att jobba på som passar mig extremt bra. Mm. Skulle jag säga. Men tror du att det hade passat dig som ditt första ställe att jobba på också? Eller är det något man behöver liksom växa in lite grann? Ni sa ju att det kom in nya i och för sig också, att det funkar. Ja, men för mig personligen så hade det nog funkat att komma in här direkt också. Och jag tror att lite att det är sånt jag säger, att det är nog lättare ibland. Alltså jag tror att det hade varit lättare för mig att komma in direkt än att liksom på något sätt liksom verka in den här liksom traditionella organisationsstrukturen och sen byta. Ja, just det. Till det friare liksom. Vi börjar med Telia i 6 år och sen så svår omställning. Ja. Men jag tror också att det är lättare att komma in som nyexad nu än det var i början av bolaget. Alltså liksom i
första året. Mm. För första året var det lite svårare. Vi hade ju inte satt allting då liksom. Saker skulle byggas upp, vi skulle lyfta saker som vi som man kanske tänker redan skulle finnas som inte fanns där. Så det var ju lite rörigare, så som det är när man bygger bolag. Ja. Och jag tror det hade varit tuffare att vara nyexare in då. Ja, lite mer vilda västern. Ja. Ja, det kan jag ju tänka mig. Ja. Ja, så det fanns ju liksom ingen lönemodell, ingenting. Nej. Från början. Precis, så och om man engagerar sig i det så kan man bli engagerad i det. Ja, men det är så, det är liksom ett ganska bra exempel att det fanns ingen lönemodell i början tills någon tänkte, ja just det, hörni, vi har ingen lönemodell. Vi måste sätta det här, och sen så började han den personen driva det. Aha. Och liksom tog fram, tror jag, folk som var intresserade och bara så här, ja men jag kan vara med och fundera på det här. Mm. Och sen så var det ett litet arbete som pågick ett tag, och nu är den lönemodellen liksom satt, och sen utvecklas den hela tiden då, såklart. Ja, och det är det samma sak fortfarande då, att om man vill engagera sig och tycka att ja, men det här är något vi borde justera, så kan man göra det. Ja, exakt. Mm. Nej, så det är verkligen, att vi har, det är ju verkligen drivet till sin spets. Mm. Alltså till exempel, alltså lönen sätts på samma sätt. Att vi diskuterar i små grupper typ. Om vilken lön vi ska ha. I stort sett. Det är väl en liten förenkling, ska jag säga. Men, men, ja. Det var nästan skönt att höra. Men det också kan vi säga, lönesättningen är ju, kräver ju mycket eget engagemang. Liksom. Samla in feedback och faktiskt reflektera själv över sina prestationer eller tankar kring vad som har hänt och hur mycket engagemang man har gjort och sådana saker. Så det är ju en väldigt intensiv process personligen också. Och sen på det så ska man ju jobba med att så här, feedbacka andra och så här grejer. Så att det blir ju blir intensivt. Ja, ja just det. Och det är ju på konsultbolaget också. Ja. Det, ja, exakt. Det är inte säkert att det är folk man jobbar med på dagarna på uppdraget heller. Nej, sen får man ju liksom be om feedback. Så här, alltså som konsult får man ändå så här försöka be om feedback från uppdraget, så att säga. Så ja, det blir också en grej att man får säga liksom att hej, hörni, jag skulle behöva lite feedback av er. Hur duktig jag är på mitt jobb. Ja, men, kan ni vara referenser som man vill? Ja, och sen gäller det ju att den feedbacken är genuin. För det är en sak jag har märkt, det är väldigt lätt att om jag säger, ja men vi har en så här lönerevision varje halvår där vi diskuterar vår lön. Mm. Kan ni feedbacka mig lite grann? Och då säger de, ja jag skriver vad du vill. Du är duktig. Och jag bara, men nej alltså. Stopp. Nej, alltså jag vill ha ärlig feedback. Nu hör jag dig väldigt dåligt här. Ja, exakt. Så det är liksom också en utmaning att liksom, för det är svårt att få alla kunder vi har att förstå hur vi jobbar internt. Eller, kan man inte kräva av dem. Nej, men det har tagit mig 20 minuter att förstå nu. Så här. Ja, men exakt. Alltså det är väldigt spännande tycker jag. Ja, men verkligen. Ja. Det, så här, det låter intressant. Det är som man skulle kunna jobba där och bara jobba med jobba med företaget. Sen ska man vara ute någon annanstans också. Ja, alltså det är lite tur att vi har lite så här interna människor, typ rekryterare och säljare som ändå kan även ha, och en vd såklart, som kan liksom ha lite så här övergripande bild och liksom vara lite spindlar i nätet på något sätt. Liksom. Så att det finns någon typ av struktur. Sen vi kör ju Slack som de flesta andra och där går ju all information ut i stort sett. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av FutureSkill. Och vilka är det, Henrik? Jo, vi är ju ett kod-community online där man kan gå in på futureskill.com och lösa uppgifter och ta tävlingar och sånt. Det är den allra roligaste biten av online-tester, eller vad ska man säga? Ja, precis. Öva och göra det, inte för att man måste utan för att man vill. Och det hittar man på futureskill.com? Stämmer. Och vad kan man göra då när man väl kommer dit? Jo, det kan ju vara då att man vill lära sig ett nytt språk. Man kanske programmerar i Java men vill testa Golang. Men det kan också vara att man lär sig programmera för första gången och sätter igång med Python och så vill man ha lite uppgifter att lösa till exempel. Så då får man små uppgifter som vi har hittat på eller andra användare har hittat på. Man kan nämligen skapa egna övningar också. Och sen har vi även andra delar som att man kan tävla då. Om man känner att det är kul att skriva lite mer bottar och AI och djupdyka i ett ämne eller så, så kan man liksom lösa tävlingar som vi har hittat på eller andra användare då. Alla uppgifter är liksom språkagnostiska och vi lägger ju till nya språk hela tiden också när vi märker att det finns fler som vill använda det liksom. Okej, så man går dit och skaffar sig ett konto antar jag?
kan även liksom gå in och göra lite tutorial eller sånt utan konto. Men sen tycker vi att det är kul med konto då, för då har vi olika progression-grejer så att man får XP eller achievements så man gör olika saker. Ja, det funkar ju förhållandevis bra där, att man får någonting tillbaka även om det är helt abstrakt så att säga, för att man löser uppgiften till exempel. Det vet jag av egen erfarenhet. Det är märkligt hur bra det faktiskt funkar. Kostar det någonting att vara med? Nej, det är helt gratis. Så det är bara att gå in och köra. Det går ju även att använda liksom, om man är lite mer seriös och typ har en klass som man vill lära ut saker till. Så kanske man kan skapa övningar eller använda våra övningar till det också. Så det är helt gratis att köra både tävlingarna, skapa tävlingar eller övningsdelen då. Och det går att använda även till andra saker, inte bara just övningar och tävlingar. Utan man kan göra liksom utility-skript. Man kan liksom väldigt snabbt deploya kod för andra att se eller använda. Ja, just det. Så att, jag vill bara köra det här i ett nytt språk. Det är ju superhäftigt. Så titta in på futureskill.com och tusen tack till Futureskill för att ni sponsrar Kodsnack. Så lite tack så mycket, Fredrik. Just det. Slack är bra. Mm. Ja, men det är chatt alltså. Jag gillar chatt. Ja. Ja, men det är lagom mycket ordning på det. Ja, men exakt. Mycket chatt och mycket Zoom. Det vi kör. Ja, det var mycket videokonferensverktyg har det varit det senaste året snart. Ja, testat fler än man någonsin kunde drömma om. Upptäckt fler än man visste fanns. Ja, det är spännande. Vad har ni provat på för varianter? Din favorit som du hittade, Anton, Jitsi. Ja, Jitsi Meet. Just det. Som är en sån här open source-kopia på Zoom typ. Mm. Körde jag ganska mycket ett tag i början. Och den tyckte jag funkar riktigt, riktigt bra. Just för att det var så här, helt gratis, det är bara att skicka en länk, hoppa in och så är det klart liksom. Mm. Så den tycker jag funkar väldigt bra. Just det, men var det någon som hade en sån server uppsatt redan eller? Nej, det finns liksom de har liksom en egen hostad också. Ja, okay. Som, jag vet inte, den har några begränsningar, men jag har inte sprungit in i någon än så länge. Nej. Men annars kan man liksom även hosta den själv då. Ja, men precis, för jag vet att jag har varit med något enstaka Jitsi-möte antar jag att man säger då. Men då har det varit sådana som folk som är entusiastiska på området har satt upp själva, så att då har det ju känts som att ja, men den gången det var hos någon som hade en lite kraftfullare server som satt lite närmare mig på bredare bredband, då funkar det väldigt bra. Sen var det en annan gång det var lite mer så här knackigt, men det känns som att det var kanske inte Jitsis fel lika mycket som servermaskinen och linan mellan oss. Nej, det känns ju ändå som att liksom videokonferens drar ganska mycket eller kräver ganska mycket. Ja. Men jag tycker det är spännande, för att prova att det är väl de här vanliga, det är Hangout och så är det Teams och Slack och Zoom och så här. Men jag tycker det var så fascinerande i början, för man såg verkligen hur alla var så här, nu använder folk den här produkten så fan, så nu måste vi göra de här förbättringarna och alla måste få ut en grid view och göra det här. Så det gick undan så otroligt mycket i början, ja, så att det har kommit liksom samma typ av förbättringar till de flesta tjänster tycker jag. Ja, det är ju väldigt sant vad jag har hört. Som sagt, jag använder ju i princip bara Zoom. Vi hade någon kollega som försökte lite grann med Google Hangouts ibland. Men det funkade oftast klart sämre. Så att, det känns som det är ganska passerat för vår del nu. Det är väl det om man har en Zoom-licens, för annars om man är fler än två så är det en så här 40 minuters gräns. Och jag och två kollegor, vi satt och harvade på med den i några veckor. Vi fick ringa upp varandra var 40 minut. Ja, men det är ju nästan en så här sundhetsfunktion också. Ja, nu måste vi ta paus. Ja, faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, nej, vi har en licens så att vi kan dra iväg hur långt som helst. Det är på gott och ont. Ja, men det är ändå härligt. Ja. Nej, jag vet inte. Annars är jag så jävla less på den här pandemin. Jag är oerhört läst på att jobba hemma. Men nu är det väl bara att bita ihop igen så att säga. Ja, men exakt. På något sätt finns det ju någon slags slut i siktet när de börjar få fram vaccin så. Ja, man får väl hålla tummarna för att det händer något efter det. Ja, men jag kan liksom verkligen längta efter att stå och rita React-komponenter på en whiteboard med lite kollegor. Det är en dröm alltså. Du kan göra det, det är bara det att de inte får vara i rummet samtidigt. Exakt. Men hur funkar det hos er? Är ni portförbjudna ifrån de olika kontoren som gäller? Eller får ni vara där om ingen annan är där? Eller? Jag får nog vara på
kontoret. Men jag började på det här uppdraget i höstas nu, så att jag har aldrig satt min fot på kontoret. Nej, det uppdraget jag befinner mig på nu. Så att, jag vet inte ens om jag hittar dit. Men jag tror det är så här att just nu är det är öppet för folk som inte kan jobba hemma. Men du är inte välkommen om du åker kommunalt hit. Sådana saker. Min förra kund var totalt nedstängd. Där fick man inte komma till kontoret överhuvudtaget. Ja, just det. Nej, jag har lite liknande. Alltså så här, jag började också i ganska precis början av pandemin. Först tog mitt förra uppdrag slut på grund av pandemin, för att alla konsulter blev uppsagda från det stället. Och sen började jag på det här, och det var också speciellt att man så här, körde en liten videointervju och sen bara, nu ska du börja, och så fick man typ ringa upp lite folk och bara hej hej. Konstigt. Väldigt, väldigt konstigt. Jag kommer ihåg att liksom så här, första gången man träffade folk på riktigt, för jag var liksom in på kontoret, jag var in där några gånger, när det var lite lugnare i somras till exempel. Just det. Och man så här, aha, du såg ut så här i verkligheten, du var så där lång eller kort. Eller... det är jättekonstigt. Ja. Ja, väldigt, väldigt udda. Men nu är det i stort sett ingen som sitter på kontoret, just för att det går upp så pass mycket. Så att nu är det hemifrån igen som gäller. Ja, nej, vi har aldrig stängt helt, men det har ju varit... Ja, men förut var ju i princip linjen att ja, men du är välkommen in om du mår bra och ja, men vill träffa lite folk typ. Ja, men nu har vi ju, men gå ingenstans om det inte känns bra för dig eller om, naturligtvis om du mår dåligt. Men nu har vi sagt åt ännu hårdare att ja, men kom inte in till kontoret om du inte måste. Och vi har några stycken som är där ganska regelbundet för att de inte har bra arbetsplatser hemma och bor på promenadavstånd och sånt där. Så det är ändå några som är där. Det är nästan aldrig helt tomt, men det har varit några gånger då folk har tagit så här Zoom-videosamtal från mitten av kontorslandskapet. Det är ändå ingen annan där. Det gäller att passa på. Ja, jag vill exakt bara sträcka ut sig. Hitta lite guldkant liksom, eller vad heter det? Ja, men eller hur? Det tycker jag man ska göra. Det är viktigt. Ja, gud ja. Men det är lite speciellt för att jag tycker att så här, det är nice att ha kamera på ändå så att man åtminstone får se folk. Ja, eller hur? Det håller på mitt uppdrag som nu har det varit väldigt lite kamera på, så att jag har ju interagerat och jobbat med ganska många människor. Jag vet ju inte hur de ser ut överhuvudtaget. De har en stillbild typ. Ja, nej, det... Så det är spännande. Ja, det gör det mycket. Jag tyckte det var så... trevligt också plötsligt på användning för min jättegamla Logitech webbkamera. Så jag fick gräva fram en låda och montera upp ovanför skärmen. Så att det blir ju så mycket bilden med datorn, bättre bilden med datorns inbyggda. Ja, så är det. Jag var extremt snabb på att köpa en webbkamera när det drog igång. Så jag var liksom kanske en av de första. Ja, för sen var de slut ganska länge, va? Ja. Alltså det var slut typ så 2 dagar efter att jag hade beställt min, så var de slut. Och sen var det slut på lager på ganska länge på de flesta ställen, tror jag. Ja, det ploppade in några på typ en webbhallen några veckor senare, för att då såg jag det och min sambo fick rusa och köpa. Precis. Jag trodde att toapapper var något som var jobbigt, men nej. nej, det är webbkameror. Ja. Vi har inte stora skogar av webbkameror som vi kan såga ner när det behövs. Men nej, exakt. Nej, så det börjat... Det gör ändå lite grann att få lite bättre bild också, känns det som. Och jag kan ju inte låta bli att använda poddmikrofonen och ordentliga lurar när vi har videosamtal också. Ja, nej, men det har jag också försökt att liksom levela upp lite utrustning. Jag vill köra lite bra webbkamera och köra bra mikrofon och så här. Men sen ibland hamnar man ju också i soffan och bara ligger där och så oergonomiskt det går att vara liksom. Ja, jag behöver det här just nu. Ja, jag känner det. Det är liksom så här, inget annat är bra just nu. Jag får ligga i soffan. Ja, men precis. Så att, ja. På tal mot honom. Det blir så här att man sitter och stirrar på sitt egna rum hela tiden också. Jag vet att det var någon gång i våras så jag så här, såg min vägg bakom mig. Det var massa spackelfläckar överallt. Så det var typ så här, nu är det fan nog. Och sen så la jag några helger på att måla om och liksom sätta pullor och göra ordning i hela rummet. Så det var en nice. Bra utdelning där. Ja. Ja, men då är man ändå lite produktiv. Känns det är som produktivitet ur frustration eller liksom ur uttråkning. Ja, ja, men jag också så här, i början var jag ganska produktiv, för då byggde jag lite så här hobbyprojekt typ. Och sen typ efter när det var klart i stort sett, när det liksom någon
månad in så tvärdog det helt och hållet. Sen skrev jag liksom ingen kod på fritiden, vilket jag brukar göra ganska ofta i vanliga fall. Mm. Fram till typ för några veckor sedan jag kände att men nu har jag lite motivation igen. Nu kan man skriva något kul. Så men, ja. Men har jobbet rullat ungefär lika hela tiden för er? Eller har det varit så här, några större skillnader i hur jobbet har flutit under tiden? Det har nog gått lite upp och ner för mig skulle jag säga. Jag tror att jag har varit liksom ungefär lika produktiv. Men det har nog gått lite upp och ner. Liksom att ibland har man känt sig så jävla liksom uttråkad och lite tristess av att bara vara hemma och inte ha någon miljöombyten. Mm. Och då kanske jag har lidit lite grann. Ja, alltså jag har nog jobbat lite för mycket tror jag. Eller så här, det är lätt att bara sitta kvar. Jag är ju tvärt emot Anton. Jag tycker det är det bästa som har hänt mig att börja jobba hemifrån för att jag sparar så mycket energi på det. För att jag tycker det kostar mycket och man ska transportera sig och det ska konkas grejer hit och dit. Så att jag har nog jobbat mer tror jag för att jag har en tendens att bara sitta kvar vid datorn. Mm. Så det har jag fått jobba lite med. Men sen också, jag hade ingen semester så. För att det kom liksom, ja men det var lite Rona och det var en deadline och sådana saker. Så jag har väl producerat mer än någonsin känns det som. Men också lagt mer timmar än någonsin då kanske. Ja, kanske. Ja. Men då är det ju aktiva timmar, ja. Men jag har ju ändå vunnit rätt mycket på den här att inte behöva tuba mig och transportera mig och sådana saker liksom. Ja. Ja, jag är ju mycket mer på din sida, Therese. Jag tycker också att det funkar chockerande bra för mig att jobba hemma. Mm. Och jag kom ju igång tidigare. Eller ja, just det där. Jag blir ju nästan förorättad nu när jag tänker på tanken att behöva liksom transportera mig till och från. Han ska in på kontoret. Så är 30 minuter. Och så ska man hem igen också. Det tar så mycket tid. Men jag tror att jag blir lite bättre på att ta pauser också än jag är när jag är på kontoret. Så att, ja, det är helt tvärtom för mig. Alltså jag kan väldigt lätt bara sitta och sen så helt plötsligt är klockan 2 och man liksom inte ens har käkat lunchen. Ja. Lite bättre på det nu än vad jag var i början tror jag. Men det är väldigt lätt att jag hamnar där och bara jag ska bara skriva klart den här lilla komponenten eller vad man nu håller på med. Så att ja. Men jag vet inte, det är också, jag har så här liten, man borde ju ta mycket mer pauser så man kanske kan ta en liten promenad eller liksom göra någonting. Ja, just det. Ja, för det är ju också, det har jag också tänkt på rätt mycket att det är så sjukt stor skillnad beroende på hur mycket plats man har hemma. Mm. Jag har ju ändå, vad ska jag säga, det var som att jag hade preppat hela mitt liv för en pandemi. Nej, men jag har en sambo så att jag är ju inte ensam hemma liksom. Nej. Vi flyttade till en trea ett år innan det här och har liksom skrivbord, ordentliga skrivbord och köpte ordentliga stolar med uppsättningar i två olika rum så vi kan stänga runt oss liksom. Och sådana här grejer, vi har inga barn och inga djur, ingenting sånt så att vi kan bara sitta där och jobba och sen ändå om en tar lunch så kanske den andra tar lunch samtidigt så här. Så att jag har ju extremt bra förutsättningar för att jobba hemma också skulle jag säga. Ja, men jag har ju typ samma förutsättningar som du på de grejerna också. Det tänkte jag också på för att vi flyttade hit i december. Så det var ju verkligen så här. Ja, jag hade inte kunnat vara mer rätt om jag hade planerat. Ni hörde liksom, ja men första fallet upptäckt i november denna gång. Ja, nu och så köper bara, nu flyttar vi. Ja, precis. Fort innan alla andra gör det. Nej, men sen, ja, och lägenheten vi bodde i innan, där hade vi hade väl ett hyfsat rum som funkade som kontor, men inte två. Så att någon hade ju fått sitta vid köksbordet. Så, i och för sig trevlig miljö sådär, men hade kanske inte velat ha det som permanent arbetsplats sen i mars. Nej, shit. Ja, där är väl lite jag. Ja. Jag har ett ganska litet köksbord. Mm. Skärm och tangentbord och mus är typ det som får plats. Ja, just det. Och sen är det inte så mycket mer. Nej. Så att inte superergonomiskt. Men jag har liksom inte... Jag har liksom tänkt att det är väl inte... Det håller väl inte i så länge. Så jag behöver liksom inte uppgradera det här. Och så har man fortsatt tänka så. Nej, det är lättare att komma sig för om man har mer plats. Fast det är inte lätt då heller. Alltså jag hade ju redan skrivbordet, men jag har ju ändå gjort mer med min arbetsplats.
snabbare än jag hade gjort annars. Men så tror jag det jag förbättrat har varit sånt som jag lite grann tänkt att ja, men det ska jag väl göra någon gång. För att det vore bra. Bättre ljus och köpa en vettig skrivbordsstol igen och lite sånt. Det... Ja, jag skulle nog vilja ha, alltså, oavsett jobba hemifrån eller inte, så skulle jag nog vilja ha liksom ett ordentligt skrivbord och stol. Mm. Just för att så här, jag skriver ganska mycket hobbyprojekt på fritiden och då vill man ju ändå ha en ordentlig sittplats också så man inte hamnar i soffan eller sängen eller på en dålig köksstol. Liksom. Ja, men precis. Enda nackdelen tycker jag med att ha en bra arbetsplats på ett ställe hemma är att då hamnar man ju alltid där. Ja. när jag inte hade en bra arbetsplats så, då satt jag på fler olika ställen och det tyckte jag var lite trevligt i sig. Men det blir så här, men här, där har jag ju skärmen och det bra tangentbordet och platsen och det går att få rätt höjd och så där. Det är klart jag ska sitta där. Så, ja, jag har suttit på det här stället. Länge. Ja, men jag tycker ändå det är någon bra grej. För att för mig är det så här, jag hade ju ett skrivbord så som aldrig användes. Och så hade jag en väldigt dålig stol, insåg jag efter någon månad. Så jag fick gå och panikköpa en ny. Så att nu är det bra. Men det skrivbordet är ju använt mer än vad den hade gjort på en livstid annars. Ja. Liksom. Och jag ser ändå en fördel i att så här, här är min arbetsstation. Och när jag är klar för dagen, då stänger jag av datorn och bara skjuter in den. Och så sitter jag inte där mer. Liksom. Nej, men precis. Så jag tycker det blir väldigt tydligt så arbetsdag börjar när jag sätter mig där och slutar när jag stänger ner allting. Det funkar rätt bra för mig på det sättet. Ja, men det har jag märkt också att jag har skärpt till mig med. För att det var en period där, kanske, vad kan det vara, efter någon månad eller två, då märkte jag ju att nu sitter jag och gör väldigt många olika saker på samma jobbdator hela tiden. Och sen skärpte jag till mig lite grann och liksom började använda hemmadatorn till hemmasaker och jobbdatorn till jobbsaker. Och liksom. Så nu är jag ganska bra på att lägga undan jobbdatorn när arbetsdagen tar slut i alla fall. Så att, jag kan hamna på samma skrivbord då och då på kvällstid också. Men det är två olika maskiner i alla fall, så det är lite skillnad. Det här är skillnaden mellan mig och er. Jag hänger inte så mycket med min dator när jag inte jobbar, tror jag. Nej, men det går ganska mycket vågor för mig också. För att, jag menar, jag har ju några så här kodprojekt. De går ju väldigt, väldigt stora vågor, känns som. Så en period gör jag massa saker och sen så ligger det verkligen still minst lika länge. Men, och då är det ju mest poddar jag kommer till skrivbordet för. Mm. Så det blir ju en... Ja, men de är ju också ganska bra för att när podden är slut så är den ju slut. Det är ju inte så här, men jag ska sitta och pilla lite med vågformerna så där en stund till. Köpa lite fler filter kanske. Ja, exakt. Det gör jag ju inte så mycket. Så att, det kanske ändå hjälper det att det blir liksom inte så här... Det blir inte så att man bara flyter iväg i tid och så har gått 6 timmar till helt plötsligt. Utan det är mer så här, jag ska göra klart den här grejen och sen är den klar och då går jag därifrån, förhoppningsvis. Ja, det kan jag sakna. Jag såg någon bild som jag kände igen mig i så oerhört mycket. Det var typ någon som satt vid ett skrivbord hemma. Och så stod det någonting i stil med. Jag kommer inte ihåg om jag jobbar hemma eller om jag bor på kontoret. Just det. Och där kände jag att jag är så här, ja. Här är det oklart. Ja, men exakt. Nej, det blir väl skönt om man kan vara lite mer flexibel så, men jag har ju svårt att tänka mig att jag kommer att vara lika mycket, ens i närheten av lika mycket på kontoret efter det här som innan, även om jag kan välja helt fritt. Nej. I morse av alla tillfällen så gick jag upp på morgonen och så räknade jag verkligen på så här, okej, snart är det stand-up. Hur tidigt hade jag behövt gå upp för att transportera mig till kontoret för att vara i tid tills jag var ställd? Och så mådde jag lite dåligt och jag är så jävla trött på morgnarna. Jag vet inte vad jag hamnat i för tillstånd. Det är inte Nej. Bra liksom. Men jag tror vi är många som är i något sånt odefinierat tillstånd. Ja. Det är lätt att tappa sina rutiner liksom. Ja. Det är ju det. Men jag tror också jag har fått skärpa till mig lite igen med dem. Jag tror... Ja,
Ja, men, jo, men just nu tror jag nog att jag har ungefär lika mycket rutiner som jag hade innan. Ja, ja men det, jag tänker att jag vet att jag reflekterade över i början att så här, alla var skitduktiga i början. Att så här, oh, nu ska jag ut och ta en promenad på lunchen. Ja. Eller att jag går ut och tar en promenad innan jobbet på morgonen. Eller liksom så här, att man verkligen satsade i början. Mm. Och sen var det någon gång när jag liksom pratade med mina kompisar och märkte att alla hade tappat alla de här rutinerna. Ja. Och det var liksom några veckor in. Ja. Man bara, ja, okej, det höll ett tag. Ja, men sen är det nog lite som du säger, att man kommer liksom tillbaka till det lite mer ju mer man vänjer sig vid det också. Ja, ja men precis. Ja. Jag tror det är en årstidsgrej också. Eller för mig är det någon årstidsgrej. Att sommaren då ramlade jag ur rutinerna lite grann. Men då var det mycket mer nice. För jag ville ut i sol och kanske ville bada och sådana saker. Och sen så blev det lite mörkare. Och jag gjorde en sån otrolig... Jag har aldrig känt mig mer som en IT-konsult i Stockholm. När jag liksom så här, okej, jag har ingenting som håller väta. Jag vill fortfarande gå ut på promenad. Jag har inga skor som funkar. Så jag gick in på så här liksom friluftslivsbutik och bara, jag måste köpa en så här utejacka och så här kängor. Och jag, så här, jag har aldrig lämnat min skrivbordsstol tidigare. Just det, ge mig en hel dräkt så jag klarar mig utom. Ja, för det är inte heller så rimligt, utan det är så här, okej, men jag kan inte bara ha en jacka, utan jag måste ha allt. Jag måste ha full utrustning, för jag är inte konsult. Ja, men ska det göra så, då måste jag göra det ordentligt. Ja, precis så. Man skulle ju kunna tänka sig att man surfar in på Naturkompaniet eller något, så finns det så här IT-konsultpaketet med så här, de här stövlarna som är gjorda för att gå tvärs över hela fjällvärlden och här, vattentäta kläder som andas och alla sådana här grejer. Du får med ett spritkök. Så klampa runt på asfalten i Stockholm. Ja. Precis. Men det kändes ju också så, årets julklapp var väl stormkök. Ja, jag såg det. Ja, det är lite så. Jag känner att det kan bli ett sån där årets julklapp som ligger i en låda ganska länge för många. Det känns väldigt mycket som det faktiskt. Ja. Webbhallen föreslår att det skulle vara brädspel istället. Ja, men det tycker jag är bra. Mm. Brädspel gillar man ju. Så det tycker jag är en bättre årets julklapp än stormköket. För du använder dina brädspel dagligen också. Nej, det gör jag verkligen inte. Men nu i jul blir det väl säkert lite brädspel, tänker jag. Ja, har du något speciellt på kö sådär? Jag gillar brädspel, men det är extremt sällan jag får eller tar eller gör tillfällen att spela. Ja, när jag spanade lite grann åt min bokhylla här, vilka spel som ligger där. Spelade ett av mina favoritspel, som heter Dead of Winter. Det var kanske en månad sedan nu eller något, två kanske. Det är väldigt, väldigt kul. Det är typ samarbetsspel. Alltså det är typ som tv-serien The Walking Dead, att man ska liksom överleva zombies i grupp. Och sen så finns det en risk att en spelare är en förrädare. Typ. Mm. Det är väldigt, väldigt, väldigt kul faktiskt. Det är varmt rekommenderat. Det kanske är lite, det kanske är så här, man måste kanske vara lite initierad i brädspel för att köpa det bara rakt upp och ner. Mm. Men väldigt, väldigt kul när man kommer in i det. Är det så här så att de man spelar med också måste vara intresserade från början? Eller är det så att man, om en är intresserad så kan man introducera de andra och det går ganska lätt? Ja, det tycker jag. Mm. Alltså, så länge man är intresserad av att spela så tror jag att det är lugnt. Alltså, du behöver liksom inte vara intresserad av brädspel generellt, utan det är bara så här, ja, det här är kul att testa, typ. Mm. Så det tycker jag är väldigt bra. Sen finns det ju massa, alltså typ Catan är ju klassiker. Ja. Som är liksom Settlers of Catan heter det väl förut. Oj. Det är också så här, funkar att spela med vem som helst i stort sett. Alltså alla kan lära sig spelet och det är jävligt kul. Ja. Carcassonne är mysigt. Ja, Carcassonne är också jättebra. Slå ett slag för Pandemic kanske. Pandemic, ja, det är ju faktiskt ett väldigt, väldigt bra spel. Jag har faktiskt aldrig spelat det. Men det är också ett så här samarbetsspel. Man kan spela upp till fyra personer och så samarbetar man för att besegra en pandemi. Mm. Ruskigt aktuellt kan man säga. Men det har funnits mycket längre än så. Exakt. Och det är kanske ett av de mest liksom välplanerade reglerna i ett sånt spel som jag hade sett. Alltså det blir typ extremt spännande varje gång man spelar det. Alltså det liksom kommer ner till sista korten om man kommer klara det eller inte och sånt där. Wow. Det är ruskigt, ruskigt bra faktiskt. Visst finns det massa olika så här versioner och expansioner på det? Ja, det finns ett helt gäng. Det finns någon som heter typ så här, vad heter den?
Jag kommer inte på det rakt nu, men då kan man spela en fem spelare, vart femte spelaren är typ så här bioterrorist och typ så här åker runt i världen och förstör för de andra. Det känns som att det byter upplägg lite. Ja, men lite upplägg där. Och sen finns det också en annan variant som heter Pandemic Legacy, och det är så här, det är typ ett helt annat spel i samma tanke, men där är det ju typ att man öppnar kuvert och river sönder kort och sätter klistermärken på liksom spelplanen och grejer. Okej. Och sen så kan du spela spelet många gånger och så är det liksom en sammanhängande story. Oj. Så att varje gång du spelar om så fortsätter du på tidigare storyn och så händer det saker liksom. Oj, vad avancerat. Det låter också som ett helt annat spel. Ja, det är rätt avancerat. Men det är också ett roligt sätt att spela på. Just för att då vill man kanske ha sin fasta grupp som man spelar med och sen så träffas man flera gånger och spelar om liksom. Just det. Men om man bara tänker att man ska spela Pandemic för att spela Pandemic, då är det originalspelet, basspelet man vill skaffa. Ja, det tycker jag. Mm. Jag älskar att det blev lite brädspelstips här. Ja. Det är liksom, vad heter det, evangelism jag gärna står för. Ja, precis. Vi behöver en brädspelskanal på Kodsnack-släcken kanske. Ja, gud, det hade varit trevligt. Det tror jag inte någon har gjort den än, vad jag minns. Nej, det borde vi skapa faktiskt. Ja, jag kommer få sån spelabstinens. Ja, det är bara en anledning att styra upp det. Jag har sett att det finns lite diverse, börjar komma diverse brädspel till Oculus Quest och sånt där. Ja, jag har inte testat något. Jag kör också Oculus Quest. Tycker det är, och Therese också. Jag kör bara Beat Saber. Ja, men vad mer behöver man? Inget. Har du installerat SideQuest och sånt? Jag hade det och sen så blev det så, det var uppdatering som störde mig. Så ja. Just det. Jag har inte orkat ta in det sen dess. Nej. För jag drog in det bara för någon vecka eller två sen. Så nu har jag laddat ner lite andra låtar som folk har gjort. Det är ju ganska roligt alltså. Ja, det är väldigt kul. Ja, jag fastnade på så här Witcher-låten, alltså Point to the Witcher tror jag, som jag försökte lära mig, som jag tog till slut. Och jag bara kände att när jag hade spelat den lite för många gånger, då var det ändå okej att avinstallera. Liksom, nu är jag färdig för tillfället. Ja, det där var inte ett bra tillstånd där heller. Alltså. Ajajaj, ja, jag förstår. Ja, jag tycker det är VR som för första gången kanske kan slå igenom. Typ. Ja, eller hur? Just för att liksom det är helt fristående, du behöver ingen dator, du behöver ingenting. Du kan sätta upp det i stort sett vart som helst så länge du har liksom lite plats. Mm. Jag tycker det, alltså jag brukar ha med mig liksom hem till mina föräldrar när jag åker dit och så får de spela och de tycker det är skitkul. Mm. Och de är liksom, vad är de? 60-65 typ. Ja. Och att de ändå klarar av att spela det säger ju ganska mycket. Ja, men visst, de har ju verkligen slipat på det, känns som. Ja, jag tycker det är skithäftigt för att det var, ja, men när jag pluggade så, då pluggade vi en del visualisering och sådana grejer. Då kommer jag ihåg att vi fick prova och då var det verkligen, du måste ha en enormt kraftfull dator och du har de här kablarna som är som små, jag vet inte, falukorvar höll jag på att säga. Ja, just det. Men väldigt tunga kablar att släpa på, alltså det var ju verkligen inte alls samma sak liksom. Nej, det är ju ganska magiskt. Ja, det är väldigt häftigt faktiskt. Mm. Det är väldigt kul, för det körde vi ju, du hade med dig när vi körde den här Keep Talking and Nobody Dies. Keep Talking and Nobody Explodes, tror jag. Explodes, ja. Där den som har VR:en ska få en bomb, liksom. Ja. Som har olika saker man ska lösa på. Och så får resten runt omkring sitta och bläddra i papper för att se hur man ska lösa den, liksom. Ja, det är ju jättefint. Vi körde faktiskt på en AV en gång för länge sedan, på den tiden man var på kontoret. Ja. Men det känns som att det är bra AV-spel ändå. Ja, men verkligen, det tog så här 5 sekunder sedan var alla inne i det liksom. Ja. Då är det bra. Ja, det är ändå, jag tycker det är sjukt bra. Det har också varit liksom min coronaträning i mångt och mycket. Mm. Att så här spela VR och sen har jag kört lite, alltså Beat Saber och sen typ vad heter det, Pistol Whip har spelat. Det som heter Fit VR. Ja, just det. Fit VR heter det nu. Det heter Beat XR förut av någon anledning. Ja. Som är typ en boxning fast i VR liksom. Och det blir funkar förvånansvärt bra faktiskt. Ja, men jag spelar också Beat Saber som ganska ren träning då. Det får ju upp pulsen och cirkulationen. Inga problem. Ja, nej, men exakt. Jag kan rekommendera om du kör SideQuest. Det finns en version av Eminems Rap God.
som är snabb. Ja. Där får man upp pulsen. Det hade en period på kanske 3 veckor sedan när jag bara nötte den låten. Jag har fortfarande inte klarat den, ska sägas. Den är ju också typ 8 minuter lång eller något. Men jag kanske kom halvvägs. Ja. Och sen bara, nu måste jag måste göra något annat några veckor. Ja, precis. Men jag tycker det är så magiskt också när man att man kan få sånt flyt i välgjorda Beat Saber-låtar där man hamnar på precis rätt svårighetsgrad. Det är verkligen så här, man känner att det här flyter och det går bra samtidigt som det är utmanande hela tiden. Jag tycker det är något magiskt med den där balansen. Ja, men det är oerhört välgjorda banor liksom. När man känner att men fan, man följer mest med istället för att liksom aktivt sikta. Ja, men precis. Jag tycker det är en så sjuk känsla när man är så här, min hjärna på något sätt ser dem och bara, det där kommer jag aldrig klara, men mina armar har redan gjort det. Jag vet inte hur. då har man kommit en bit. Där är jag inte än, men jag ser fram emot att komma dit. Ja. Just det, bara tänkte på brottsjärna placerat. Ja, jag skulle vilja utveckla något VR-grej någon gång. Det finns ju mycket webb-VR nu också. Som ja, just det, kan, det gör det. Alltså öppna liksom en hemsida i Oculus och så kan du klicka på en knapp så blir det VR. Liksom. Mm. Och det är väldigt, väldigt tufft faktiskt. Ja, det är coolt. Vi kanske borde göra fler avsnitt om VR också. Ja, det tycker jag. Det känns som en grej som behövs. Ja, det är ett ämne som man kan prata ganska länge om, tror jag. Mm. Som sagt, ja, det kan vi faktiskt ha som en ämnespunkt en annan gång. Ja, men vi kanske skulle runda av där för idag. Ja, vi har ju också pratat ganska länge, så att säga. Ja, vi klarade det. Ja, exakt. Det var jättekul att ni ville med. Vill ni pusha för några speciella länkar eller sidor eller sånt? Nej, alltså vill man lyssna på oss när vi babblar i en parentes så att säga, så finns vi på asdf.pizza. Och det är väl den länken vi har typ. Ja. Jag tänker att vi kan lägga våra Twitter-handles i avsnittsbeskrivningen också, eller show notesen. Precis. Jag kunde ha svurit på att de fanns där, men det gjorde de inte. Ja, det är inte omöjligt. De dyker nog upp. Vi finns på Spotify också. Ja, vi finns på Spotify och på iTunes. Och sök. Ja. Det är också lite oklart att man säger sök på ASDF. Funkar det? Jag tror att nu börjar vi nog dyka upp på de flesta ställen. Ja. I alla fall. I början var det inte så många som hittade oss. Nej. Om man säger så. Precis. Det där kan inte vara på riktigt. Men det är också liksom, alltså jag tänkte på det också, så här, vi har liksom en mapp på datorn med våra avsnitt som heter ASDF. Ja, det är inte under att ingen har slängt bort den. Ja, så det skulle kunna vara bara en sån här temporär mapp då, bara, den här kastar vi. Hur viktigt kan det vara? Det är jättemycket saker i den också. Usch, bort. Ja, exakt. Bort bara. Ja, nej, jag tror inte att det är något mer, om inte Therese har något. Nej. Tack för att vi fick vara med. Ja, det var väldigt, väldigt kul. Ja, får vi snacka VR eller något. Eller något helt annat framöver. Ja, men exakt. Det tycker jag. Mm. Ha det fint, så hörs vi. Detsamma. Bye bye. Hej. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.